Jag har här grafen till funktionen f av x. Och jag ska bestämma med hjälp av den här grafen då f av 4. Det betyder alltså att jag ska bestämma funktionens värde när x är lika med 4. Så det jag gör här det är att jag letar reda på 4 i x-led. Och sedan så hittar jag var någonstans den här grafen finns. Och den finns ju här. Och så går jag och läser av y-värdet minus 1. Så f av 4, det är detsamma som minus 1.